Tack för ordet. Åter en gång har jag lyssnat till herr Junkers tal. Återigen har jag slagits av hur trött och hur upprepande det är med samma gamla felaktiga lösningar. Det är precis som att man är oförmögen att lägga örat mot marken och lyssna på vad folket i Europa säger. Hälften av Europas befolkning har ingen tilltro till EU längre. Ni ser det i valdeltagandet. 42% av Europas befolkning röstade sist. Och vad har ni för lösning på det? Jo, lösningen är det är mer EU. Mer av samma politik, mer av samma misslyckande som har tagit er hit där ni är idag. När hälften av Europas befolkning inte har tilltro till EU längre. Det måste vara uppenbart att det inte fungerar längre. Det måste vara uppenbart att det krävs nya tag. För fortsätter man i denna riktningen så är EU dömt att misslyckas i den formen vi ser det idag. Tack.